Välkommen till denna film som riktar sig till dig som vill komma igång med fotogrammetri med lite enklare medel. Här kommer vi skapa och publicera en 3D-modell av en järnålderskruka som vi fått låna av Gotlands museum. Ja, här har vi då lite utrustning som vi ska använda oss av. Vad är det vi har framför oss? Vi har en instegssystemkamera, en Canon 450D. Och på den sitter ett fast 50 mm objektiv. Och att ha fast, det är en fördel gentemot zoom, så att det blir lite skarpare bilder och att det inte är någon zoom som förändrar läget. Och under här har du en ringblixt. Just det, ringblixten monterar man på objektivet på det där viset, och då undviker man att få skuggor när man fotograferar på nära håll. Just det, för det är risk att man får det om man använder den befintliga blixten eller en påmonterad. Men det är bara en av varianterna vi ska använda. Vi ska även fotografera med fast ljus och tält. Kan du berätta om det? Just det, här är ett ljustält, som ett pop-up-tält. Så att det här blir en kub som är 1,5 meter i sida. Så det är rätt stort. Man kan få in rätt stora föremål i det här. Och det har två fördelar. Dels ger det en neutral bakgrund. Och sen så är det även så att man kan belysa det här tältet utifrån och få ett diffust, alltså ett mjukt ljus på föremålet. Och det gör du med hjälp av lampor. Här har du en typ av lampa som du kommer använda. Här har vi några profilstrålkastare som är på drygt 500 watt. Och det motsvarar ungefär vad en vanlig bygglampa är, då, vilket är lätt att få tag på. Sen har vi här stativ till kameran. Det är inga konstigheter. Ett stabilt stativ att föredra, för man vill inte ha några rörelser. Och sen har vi någonting här. Ja, det här är faktiskt en viktig grej när man jobbar med fotogrammetri. Det är en snurrplatta. Man placerar föremålet och kan rotera det istället för att behöva flytta kameran runt föremålet. Det här är en professionell variant som vi har i vårt måleri. Men man kan även använda en billig variant från IKEA som heter IKEA Snudda. Istället för att använda sånt här tält så kan man använda tyger som lakan. Det gäller att få så neutral och jämn yta runt omkring föremålet som möjligt. Gärna täcka in det du ställer in, i det här fallet en pall med vitt, och även snurrplattan med vitt, så att mjukvaran sen väljer bort den informationen. Ofta är det ganska värdefulla föremål som man fotograferar, så det kan vara bra att tänka på att lägga något skyddande på golvet ifall det skulle hända en olycka. Angående kamerainställningarna så varierar det ju på situation och vilka förutsättningar man har. Men man kan säga att vi kör i manuellt läge för att ha samma inställningar hela tiden. Det ska inte förändras någonting under fotograferingen. Och angående skärpan så får man ju kanske köra på auto, eller att man justerar om det är stora förflyttningar om man vill köra manuellt. Men ISO, det vill vi ha så lågt som möjligt för att minimera risken för brus i bilden. Slutartiden är bra att hålla kort för att minimera risken för rörelseoskärpa. Och bländare vill vi ha ganska högt, 8-11, för att få så stort skärpedjup som möjligt. Tänk på att ställa in kamerans vitbalansläge. Och antingen ställer man in det manuellt eller så använder man ett av de färdiginställda lägena. Som till exempel nu har jag ställt in den på blixtläge här. Då är vi igång och fotograferar här, och för att mjukvaran ska kunna göra sina beräkningar så behöver varje foto överlappa en viss mängd. I vårt fall har vi valt 15 grader som vi har gjort streck på ett papper här under, och sen ett streck på vår snurrande skiva, så vi vet att vi roterar rätt mängd för varje foto. Vi kommer nog fotografera det här objektet i 3 nivåer och sen komplettera med att fota lite uppifrån för att få insidan, och eventuellt att vi försöker fotografera undersidan också genom att lägga den ner. Nu fotar vi med ringblixten. Det funkar ganska bra när man har ett matt objekt som det här är, med en matt yta. Om man har blankare saker i någon typ av metall till exempel, då kan det vara lite riskabelt att fota med blixt, för att det kan bli väldigt mycket blänk, vilket gör att mjukvaran får svårt att räkna ut vilka bilder som hör ihop.
Då kan det istället vara bra att belysa utifrån för att få en jämn ljusbild på objektet. Då tar vi en sista vända här med krukan och det är botten. Så vi helt enkelt väntar på ner på krukan. Och sen får mjukvaran själv räkna ut att den behöver vända på varje bild. För att kunna sy ihop det med det vi har tagit tidigare. Nu har jag satt upp tre ljuskällor runt omkring det här ljustältet. Jag har satt en rakt uppifrån. Och två från sidan eller snett framifrån lite grann kan man säga. Och det lyser då inte in genom öppningen utan på sidorna runt om tältet. Så att det här, den här vita duken i tältet hjälper till att mjuka upp ljuset. För man vill helt och hållet undvika att få skuggor. Man vill få ett så stort omgivande ljus som möjligt. Och i och med att jag inte belyser föremålet framifrån så kommer jag inte få något blänk. Eftersom det inte kan reflekteras tillbaks in i kameran på ett sånt sätt. Och det här går ju bra med vilka lampor som helst egentligen. Och som bygglampor är ett bra exempel. De ger ett stort brett ljus och de kostar inte mycket. Och det är mycket ljus för pengarna. Nu har vi ju ändrat ljuset så att vi får ju då justera kameran därefter. Vilka inställningar har du hamnat på nu ungefär? Jag har ändrat vitt balansläge till glödlampsljus. Och sen så har jag ändrat till en längre slutartid, så det är en 50 sekund. Nu har vi fotograferat den här fina krukan i fem lägen. Först fyra stycken här framifrån. En, två, tre, fyra. Ett sista ganska högt upp för att få med insidan på krukan. Sen har vi även vänt på krukan för att få med botten och tagit ett varv där. 120 bilder som nu ska in i datorn och ska börja jobba med dem där. I det här exemplet låter vi mjukvaran Autodesk Remake sätta ihop bilderna och skapa 3D-modellen. Remake är en molnbaserad tjänst där du laddar upp dina bilder för bearbetning istället för att låta din dator göra allt arbete. En process som kräver mycket kraftfull dator, vilket kan bli ganska kostsamt. Nu väljer vi de bilder vi vill ladda upp. Vi använder online-tjänsten och bilderna ligger på en lokal drive. Bilderna ska vara i JPEG-format, så har du fotograferat i RAW behöver du framkalla och spara bilderna som JPEG. När du klickat Create Model, namngivit projektet och klickat på Start laddas bilderna upp och det är bara att vänta på besked att modellen är färdig att laddas ner. Detta kan ta både en och flera timmar. Här har vi nu fått första modellen. Denna är tagen med ringblixt. Här har lite oönskade bitar kommit med, så det tar vi bort genom att markera och delita. Nu gjorde inte vi det, men höj gärna upp föremålet så att det separeras från snurrplattan vid fotografering, så kan du spara in mycket efterarbete. Här har vi fått versionen med belysning utanför tältet. Denna blev bäst. Ganska bra detaljer, jämna färger och inget oönskat spill. Den här behöver vi inte göra så mycket åt, men programmet har flera verktyg du kan använda om så behövs. För att nu exportera och publicera denna modell väljer vi Export, Advanced, Exportera som OBJ-fil, Önskad storlek och kvalitet, Vi använder högsta möjliga och klicka Export. Nu ska vi ladda upp vår modell på Sketchfab och ge den lite snygg belysning och publicera den. Ett smidigt sätt är att packa vår modells filer i en RAR eller ZIP-fil. Här kan du namnge din modell, fylla i ytterligare information, välja aktuell kategori och göra nedladdningsbar. Nu är vår modell uppladdad och vi kan börja editera ljussättning och hur ytan ska återges.
I Editorn kan du justera modellens rotation så att den hamnar rakt. Du kan välja omgivning, material. Vi använder texture-filen som skapats från våra foton. Här kan vi påverka hur blank eller matt ytan ska vara. Vi kan justera belysningen på objektet och välja bakgrund, ladda upp en egen fil eller som i detta fall välja en befintlig. När vi är nöjda är det bara att spara och publicera.